Aber du wirst ja nicht so
Come on.
Nice, Carlo. Woo!
Yeah.
Thank you.
ナイスバレなんなんよめよめボリシーダンエストラッカスって。いや、やべえ。Men det kommer inte bli det sen. Nej. Kolla, imorgon har vi. Ben. Nice! Yeah.
Nice! Nice, Tyler! Nästa, Tyler! Som gör det i NBA nu. Thank you.
var ju... Ja, men problemet är att de måste sätta två stycken trio. Ja, det är jävligt dåligt beslut. Men det är dåliga beslut att de får samma trio. De är 24 full kompressade. Ja, men just om de sitter på tre, vi ser om de sitter, så kommer de hålla i det. Ja, håller de ner om de sitter på ett. Men det är sällan som någon vinner på. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte.